Nu är Kea i roggen. Mitt bättre. Jag behöver skynda mig hem för att jag ska på honom, för jag var i toaletten. Jag kom på honom att jag inte varit på toaletten. Jag är så egentligen överhuvudtaget på hela dagen. Jag har hållit mig faktiskt. Så jag måste skynda mig hem. Här är min ryggsäck förstörd. Men den här vloggen är det som jag sa i precis innan. För att jag och Tindra har ju ridit, det har vi. Jag red ju mycket, jag var liten. Tindra har också ridit. I och för sig. Hon ridit på en elefant, jag var också till och med. Hon har också gjort. Det är coolt. Han har åkt en hel ananas. Faktiskt. Ananas. Faktiskt. Alltså det är varmt, ska jag säga. Det är fast vad som är. Alltså, som du ser jag på perrongen. Jag ser ju hem nu. Men det är fast mot Lerum. Och han som fast. Alltså, det kommer 21. Så här är det. Som jag sa det precis, att vi har gjort det. Och när jag och Tindra hade vår sommarvecka på Aggården. Så åkte vi upp till en personals, alltså stall. Alltså Susanne, tror hon egentligen. Vi kallar henne för Susi. Hon jobbar som mig förresten. Glömde säga förut, ja. Jag får Stockholmståget. Det ser den härifrån. Jag har åkt med den. Jag har åkt med den med klassen en gång när jag var dit en gång tidigare. Alltså länge sedan nu. Faktiskt. Men det är faktiskt samma dels för att hon inte var Susanne egentligen. Vi kallar henne för Susie. Hon jobbar som en av igen. Jag kan inte sagt innan. Men det är samma faktiskt. Jag har kommit med en privatblogg om det till och med. Till och med bara en sån sak. Så nu, Susanne som har jobbat på Aggården nu, Victoria har personal som heter Susanne, som vi kallar för Sussi, som jobbar på Victorias hem, alltså ungefär så typ, som jobbar hos mig. Och Linda Bolin med, för att hon var en av min mammas kollegor nämligen, som är också min personal. Jag har inte jobbat på ett tag heller, det har hon fast inte, alltså ärlig. Så det är kul med det här att jag har så, alltså jag har så mycket folk överallt, alltså jag har fast det inte bara Tindra som är känd, utan alla är kända, fast egentligen. Alltså jag är ju, alltså jag håller på med mitt album fortfarande, men mitt ena album som jag håller på med, den är färdig redan för länge sedan, i förväg faktiskt, för att det är själva omslaget är färdigt, och även framsida och baksida på mitt album är färdigbannat. Det är som fattas just nu, det är bara att fixa en skiva och bränna ner alla mina låtar bara. Och sen är jag färdig efter det. Så lägger jag ner den här grejen och tar med det hem sen. Men däremot håller jag på med en nytt album nu redan. Min andra album. På tal om det, jag kommer få igång det till med. Victoria håller på med sitt andra album nu. Innan våra, så här. Sen nu. Victoria håller på att göra ett, nu, Victoria håller på att, nej, håller på att säga, nu till. Victoria har precis börjat med ett nytt album. Ungefär så, för jag håller på med en ny låt nu. Jag har precis börjat med ett nytt album redan nu. Alltså inom sensommaren, för det är ju sommar fortfarande, det är ju det fortfarande. Det är ju varmt idag till exempel. Faktiskt är ju det, jag känner redan nu att det är varmt. Men också att det är sen sommar, det är sen sommar nu, för det börjar bli höst faktiskt. Det börjar bli höst snart faktiskt ändå. Du sjunger ju till mig det i låten. Sommaren är kort. Sen nu. Sommaren är kort. Det är så regnar. Sen nu. Sommaren är kort. Nej, sjunger om. Sommaren är kort.
Men så regnar bort. Men nu är den här. Så för dig, solen skiner idag. Hösten kommer snart. Det kommer vinnas var. Och lyssna på mig. Solen skiner, kanske bara idag. Så sjunger vi ju. Nu kommer det tåget mot Göteborg. På spår 1. Som jag sa i det hållet. Ni ser tåget i vloggen till och med. Det är fan samma som sjunger det. Hösten kommer snart. Och det är ju sant. Hösten kommer snart. Det är trots höst ändå. Eller det börjar bli höst. Även det är jättevarmt ute. Som idag till exempel. Det är en annan koll. Det är sånt tåg som åker nu, som ser i vloggen. Det är sånt tåg mot Bjollet, faktiskt, mot Lerum. Stort i detta. Lerum mot Alingsås. Det är mot Alingsås-tåget är det faktiskt egentligen. Det är Alingsås-tåget. Jag åker med sen. Mot Alingsås. Men det stannar i sin kullen. Faktiskt. Nu! Nu är det varmt! Jag ska ta så av tröjan känner jag. Jag ska ta en kall dusch när jag kommer hem. Jag ska ta en kall dusch när jag kommer hem faktiskt. Det kommer jag faktiskt göra ändå för det är så varmt ute. Vad tänkte jag med? Varför tar jag på mig jeans för? Varför tar jag på mig jeans för? Hur går det? Varför har jag jeans på mig? Jag borde ta på mig tights idag. Jag orkar inte. Ja. Jag svettas ska jag säga. Det gör bara så jag måste vara ärlig. Faktiskt. Men det här vloggen är något som jag sa alldeles nyss faktiskt om hästarna. För att jag tänkte har ju ridit och jag älskar det finna också. Jag älskar alla djur. Jag älskar allt. Jag är så säker faktiskt. Så kast bort det. Jag kan såhär, jag bara pratar bara så jag tänker igen. Jag vet inte så länge igen. Men jag säger det bara nu. Du sa det bara för det. Men ja, skitsamma. Nu får det vara så. Men däremot är det såhär att det är varmt och så ärlig. Alltså, så här är det. Alltså jag har bara den här klänningen på mig. Jag är ingenting under. Om jag låter under så skulle jag ta av den här klänningen. Men det kan inte jag för jag har ingenting under. Jag har bara den här klänningen. Jag har också lite grönska bakom mig. Nu grönskar det i dalen som... Nej, alltså så här är det. Ni måste skärpa mig nu. Skärp oss nu. Ja, jag ska skärpa mig så väl. Alltså, jag säger att det finns så många saker att prata om. Det kan jag passa på att säga redan så här nu. Men alltså jag älskar bada också väldigt mycket. Det är ju bäst jag vet. Allt är ju bra faktiskt. Jag springer vad jag säger ens. Alltså allt. Egentligen, jag säger bara det. Jag säger att jag gillar det allt jag säger. Faktiskt. Det är faktiskt samtidigt, det gör jag ändå. Ja. Jag gillar att vi var varmt också att jag svettas. Nej. Jag ska bara, nej men. Det är också tjej. Nej men alltså. Nu är jag ärlig, nu måste jag nu faktiskt. Alltså. Kinder har faktiskt ridit på en stor häst. Personalens häst faktiskt. Och det var ju Susanne faktiskt. Som vi kände jag på vad jag tänkte. Både jag till dem faktiskt. Jag måste vlogga om Jenny igen faktiskt också. Sen med en annan vlogg om det. Jag kommer vlogga om det sen. Ändå jag kommer hem. Faktiskt. Om just det. Victoria. Sen nu. Jenny är en gammal personal. Sen nu. Jenny som har varit Victorias personal. Sen nu. Så Victoria och Jenny har skadat snö en gång tidigare. Men hon jobbade på Victorias boende. Missade den privata vloggen.
Det var samma faktiskt, för det hon har gjort upp till mig förut. Då skrev jag också på till mig också. Och det var sant, på min utplats ut med det. Det var så mycket snö, jag kan inte förklara exakt hur mycket det var, men det var jättemycket snö. Det skottade faktiskt där faktiskt. Jag var hos inte samma år. Jag var Japan 2018 till och med. Men så, till den här loggen, är det som jag sa innan, det ser jag nu. Vilket sort vitt moln. Alltså, aj. Så här är det, det var samma faktiskt. Det är nu. Tindra har ridit på, så nu. Tindra har testat att rida på personalens häst. När Victoria och Tindra gick på som, så här, när Tindra och Victoria hade sommarvecka på Agården, så testade Tindra på att rida på en stor häst. Nej, så här nu. Så jag förlåt, en gång till. Victoria och Tindra, när Victoria och Tindra hade sommarvecka på Agården, så testade Tindra på att rida på personalens häst. Missa inte den vloggen, den här vloggen menar jag väl, den här vloggen. I nästa vlogg så är det som jag sa där om Jenny faktiskt, att hon och jag skottade snö. Det är sant också, men vi gjorde också det hemma hos mig. På mitt plats faktiskt. Victoria och Jenny som har varit personal till Victoria egentligen. Jenny som har varit Victorias personal har hjälpt Victoria att skotta snö en gång tidigare på hennes ut, så här blir det. Jenny som har varit Victorias personal har hjälpt Victoria att skotta snö på hennes uteplats. Missa inte den vloggen. Det är nästa vlogg faktiskt. Och glöm inte att prenumerera heller, för heller inte, för att Tobias finns också med på kanalen också. Om ni vill se mer av Tobias in på min kanal, så då måste ni göra en sak. Jo, prenumerera och kommentera nedanför. Det är det ni ska göra. Och dessutom kommer jag också säga att en annan sak, för tala om ingenting. Jag kommer också göra en annan vlogg också om något annat också. Och det är att om ni kommer ihåg det faktiskt, att jag och Sara Aghård, jag och Sara är vid en tavla tillsammans. Jag vill fråga om det till mig också, till och med. Det är mindre från henne, till och med. Det ser nu. Victoria och Sara E har ju målat en, eller nu, har gjort en kross egentligen, eller? Ja, kan man säga. Eller skapar en tavla kross egentligen, men. När Sara E jobbar i, eller nu. Victoria och Sara E har gjort, alltså man har gjort, eller man säger, man har gjort, ja. Victoria och Sara E har gjort en tavla tillsammans, och det är ett minne från Sara E. Så här. Victoria och Sara E gjorde en tavla tillsammans innan hon slutade som kontaktperson till Victoria. Så här blir det. Victoria och Sara E gjorde en tavla tillsammans innan hon slutade. Nej. Gjorde det. Victoria och Sara E gjorde en tavla tillsammans innan hon slutade vara Victorias andra korta person. Missa inte den vloggen. Det är faktiskt samma faktiskt. Det gjorde vi också. Den vloggen är ett minne från Sara E. För jag saknar henne så mycket. Det gör fast jag måste vara ärlig faktiskt. Och jag och dessutom så har ju några andra slutade också, var just Daniel slutat på och Sindra var natt. Så det är, och sen har ju hänt massor av saker på sin bar det. Jag var på Diggillo på natt och så här, och nu i helgen vet jag inte vad jag ska göra. Men vi får se vad som hände i helgen. Och det var 16, en sak det var att, glömde en annan sak. Den 16 september, då åkte Tindra iväg. Men så säger inte jag. Och så gör jag någonting med familjen i alla fall. Vad det vet jag inte. Vi får tidigare berätta mer om någon annan dag faktiskt. För jag vet om det faktiskt, hon har sagt mer om det. Ja, där kommer den från. Jag tror det var därifrån.
augusttåg faktiskt. Det var augusttåg bara. Och jag så skutt min bror, de vandrar idag nämligen. Så jag godtäljer den med sina kollegor idag faktiskt. Spännande. Då hoppas jag att det går bra för honom. Jag tror att han kommer bli jättetrött i sina ben idag, ikväll faktiskt. Det tror jag att han kommer bli faktiskt. Jag är redan trött för länge sedan. Men... Och dessutom, jag är inte säker, men det var kul att träffa Emma och Valter igen. Faktiskt, det var faktiskt kul. För att egentligen jag och Tindra pratade om vad vi tror var Emma Solleman och Elisa Svalund säger till oss. Vad vi tror vad de säger till oss. Faktiskt. Det är det vi som pratar om det egentligen. Faktiskt. Och dessutom. Faktiskt. Och så efter det så har ju Tindra och Kitty börjat med att prata om det också. Vad Emma Svalman och Elisa Svalund säger till dem. Faktiskt. För att det är egentligen Tindra som har utsatt. Det är mitt tåg tror jag. Jag ska bara gå in och kolla om det är det. Jo, det är det. Mot Alingsås. Ja, det är det. Det är mitt tåg. Ni får följa med mig. Marques, ¿no?
5:25. Jag tar tåget hem. Nu har jag stängt hyllan. Nu bara gå hem till mig bara. Då ska jag säga då till er. Då var det så där kommit in till mig. Då ska jag säga då till er. Det är tåget. Men som sagt, men så är det faktiskt. Tindra har gjort det faktiskt. Så sa det precis. Tindra har testat. När Victoria och Tindra hade sommarvecka. När Victoria och Tindra hade sin sommarvecka på aggården. Så testade hon på att rida på personalens häst. Minns inte den här vloggen. Jag kanske har tajmat så lätt idag. Vi får se om det blir öppet. Det bara går in bara så att jag säger då till er. Det går snabbt att gå in. Jag har ju nyckeln på mig.
Jag är inte någon så någon så någon så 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 eller köps på mig då. Det var bara grejer här. Jag kommer in i bilar, vad bra. Det var grejer här. Jag bara går inte med basen så det var. Det var så i morse. Men som sagt, glöm inte på den i alla fall. Den här kanalen, eller på kanalen. Och glöm inte att kika in alla mina videos på TikTok. Och bilder på Instagram. Och på Facebook. Och glöm inte att kika in på Tinder som Kittys Instagram och Facebook och TikToks kontor. Kontor när jag hör. Jag har lägger ner det här under här. Tobias är ute. Hej Tobias! Är hemma igen. Ja, då är det. Vi säger hej till vloggen Tobias. Ja, får göra så här. Du får inte ha henne med, vet du. Det vet jag. Ta det sen, Victoria. Yes. Det är Tobias i alla fall. Bella, vad gör du? Det är det att säga, jag ska bara gå in först. Perfekt. Sorry här. Tjena, tjena. Mitt bena. Tjena, mitt bena. Va? Vadå? Jag och han precis mötte. Han har ju haft semester. Hej. Just det. Sari här. Hej hej. Har du med vloggen igen? Är det vlogg? Ja, det är det. Åh, då springer jag. Du får med. Du får med i vloggen. Men Victoria, tidningen kan du slänga? Det behövs inte. Men vi har redan fått tidningen. Jag kan lägga den här ändå. Nej, men du får slänga den. Jag behöver inte den. Fast Victoria. Jag kan inte göra så nu i uppdagen. Tidningen här bara, du.
Jag kan dock inte det för jag är upptagen. Jag är fast upptagen så jag kan inte se någonting just nu. Jag har massa saker i händerna. Jag kan lägga senare sen. Jag får ta tillbaka med den sen. Jag behöver den. Det är din. Det är min egentligen. Jag hatar sådana tidningar. Det var så att jag ser igen sådana där tidningar. Jag får jag aldrig ha tidningar här inne. Nej. Det går snäggt att det var lite sopptunnel. Jag vill inte ha den. För jag vill inte ha den faktiskt. Det var så att jag vill inte ha den. På riktigt så jag skojar inte. Jag vill inte ha den. Det behövs inte. Jag vill inte ha sådana tidningar ändå. Lisa kan ta dem om hon vill. Jag behöver inte mina tidningar. De tidningarna, de är inte mina. Jag brukar inte ha tidningar egentligen här inne. Egentligen brukar jag inte ha för att jag brukar aldrig slänga dem. Jag vill inte ha dem egentligen. För att jag kollar aldrig tidningar ändå. För jag, de är inte mina egentligen. För de ska inte ge mig tidningar överhuvudtaget. Jag vill inte ha det. Nu får jag sluta. Jag vill inte ha tidningar. Nu får jag sluta med det där. Jag vill inte ha tidningar. Fan, jag skojar. Jag vill inte ha det. Jag skämtar inte. Jag vill inte ha det. Så jag lisar på dem om jag vill. Eller varannan. Jag vill inte ha dem. Det vill jag inte, om man får vara ärlig. Det vill jag inte. Jag vill allvar nu. Jag skojar inte med er längre. Jag vill inte ha tidningen i mig här inne. Jag skämtar inte. Nu räcker det. Ingen tidning här inne hos mig. Nej. Här inne bestämmer jag. Jag vill inte arg eller så det är inte, det är bara att jag vill inte ha tidningar, bara. Det är så sant. Då åker jag till min familj och ger den. För jag vill inte ha den. Faktiskt, jag skriver inte. Jag kommer faktiskt göra det. Ifall om jag får mer tidningar. Då kommer jag åka, ta den. Ta min telefon. Åka till deras rum. Gå in. Låsa upp. Gå in och ge tidning till dem. Jag vill inte ha min tidning. Jag vill inte ha sådana där. No way. Nu är jag trött på det. Jag kommer att göra det. Jag kommer inte den med mig. Om hon kommer in med den. Då tar jag den och går direkt och tar bussen och åker upp till er rum. Jag skämtar inte. Jag vill inte ha den. Faktiskt. Jag vill allvar. Jag kommer upp till det ändå sen. Kanske. Jag skämtar inte. Jag vill inte ha en tidning mer. Aldrig i livet. Överhuvudtaget. Om man ger mig tidningar mer kommer jag inte bo här mer. Så enkelt är det. Jag ska lägga under soffan. Jag vill inte ha den. Och sen när jag får komma hit. Då ska jag säga till dem att. Kan ni prata. Kan ni få mina tidningar så lätt. Varför då? Jag vill inte ha mer tidningar. Det räcker. Jag får alltid tidningar.
varje gång jag kommer hem. Jag orkar inte. Jag är trött på det. Ja, det är jag. Jag kommer förstå på en gång att jag inte har tidningar. Så när jag kommer hit, då ska jag få dem. Alla tidningar. Alla mina idéer. Jag får nämna min familj här, när jag åker med dem. Då vill jag ta med mig tidningen och åka och ge dem till dem. Jag sänder dit för den då. Om man får tidningen, kommer det här under soffan här. Och sen på fredag sen, då kommer jag ta med tidningen. Faktiskt. Och ta med tidningen och ge den till mina föräldrar faktiskt. Jag kommer säga till Sara om det sen. Jag kommer ta med mig tidningen på fredag. För jag kommer ge den till min familj. För jag vill inte ha den. Det är bara jag som får tidningen till det. Jag orkar inte. Faktiskt. Jag kommer ta med till er imorgon. Till jobbet. Eller på fredag. Jag kommer ta med mig den på fredag. Och ge dem till mina kollegor. För jag vill inte ha till er. Nu räcker det. Jag vill inte ha tidningar överhuvudtaget. Och förlåt att det här vågar är lång nu. Men jag vill säga att jag ser om det var att ingen mer tidningar. Punkt. För jag vill inte ha mer tidningar. Det räcker. Men däremot har jag haft en bra dag idag. Däremot, det har jag. Faktiskt. För det ena till andra. Ja, precis. Nej, men. Så jag glömde problemet nu. Och har hellre att ses nästa vlogg. Och den här vloggen är faktiskt om. Ändå om. Ändå inte kanske någon tidningar. Men utan. Om att tindra och testa. Att rida på en häst. En personals häst. Vi ser den här vloggen väl. Och glömde problemet nu. Så ses nästa vlogg. Vi ses. Puss, puss, älskar.